En favoritrepris här, vår lilla Aztec-gubbe, fast med den nya printen. Och de som har sett den videon vet att jag gjorde den och hur jag märkte. Jag ser inte mycket, men i alla fall, jag var väldigt nöjd med den. Jag tänkte vi skulle göra en ny print och jämföra med. Så nu ska jag ladda över den till minneskortet och starta igång den. Och vi ser om vi kan få någon jämförelse. Jag valde då utan support denna gången, nej. Men man borde ha support, för den andra hade ju också lite för mig egentligen. Främst bak i rumpan. Men vi kör på. Nu har vi gjort en del av det svåraste partiet. Eller vi har nog gjort det svåraste partiet. Ett kraftigt överhäng och på baksidan kommer jag inte att filma. Jag vet inte hur det ser ut, men här ser jag att jag har bommat några tråd här. Vi får se lite noggrannare hur det ser ut sen när man... Den är klar. Annars så tycker jag det är... Jag ser på. En bra fart. Man ska ju egentligen printa den med support. Jag vet inte om jag sa det, men det är 014-lager. Det här har jag aldrig provat innan det kom upp dit igår. Så har jag säkert detta två gånger innan. Men... Om den blir för fel så tar vi och printar den med support. Och ser hur det är att ta bort den. Experimenterat så mycket mer. Jag vet bara på att den gamla så sitter ju alldeles för hårt så att man skulle använda det. Även om det går. Ska vi sitta lite lösare på det här. Och den här printen. Det ser tjusigt ut, förutom lite på magen där. Oj, oj. Här är man ute och skottar snö och så är den nästan klar. Det är skandal. Det var varmt och skönt kan jag säga. Ser ju ganska bra ut. Hur tycker ni? Ja. Inga problem med extrudeslipning. Det verkar inte vara med den här printen. Det är ju rätt så trevligt. Det har sabbat ganska många på min gamla. Gamla. 3 månader gammal. Min andra printer. Ja, den är snart klar. Sen ska vi göra en sida. En sida. Vi måste bara se med den. Föregående printen jag gjort. Ser ni? Det är 2 och en ser konstigt ut. Jag bestämde mig för att göra en till med support. För att det är det som de rekommenderar alltid att göra. Och jag har ju varit så rädd för det innan eftersom det fastnade så mycket. Jag ser också rätt jobbigt ut. Men så ska vi jämföra vilket som är bäst. Jag ska peta bort det så får vi se. Tänkte ni ville se kanske om det är lätt eller svårt för bort. För jag märkte att jag petade bort den så var det lätt. Vi får se om resten är lätt. Det var inte så lätt. Det ser lätt ut. Väldigt små vita märken där. Man ska ha en varmluftspistol för att ta bort sånt där, men det har jag ju inte köpt än. Det är dåligt. Oj. Ja, okej. Det sitter verkligen inte hårt. Wow.
Otroligt. Små, små, små vita märken bara. Syns knappt. Jag vet att den här botten med den... Det är bugg i senaste firmwaren som gör att den sätter sig för hårt, så att den kommer inte vara lätt för bort. Men på 0.19, det är när man använder 0.14 var det. När man har 0.19 så är den väldigt enkel för bort. 0.14 typ omöjligt. Vi bryter bort det värsta bara. Sådär. Medföljande lilla tången, den var väldigt användbar och spetsig. Så ska vi se. Framsidan ser lite värre ut. Ska vi bända lite här kanske? Ser man en liten sträng. Hjälp, vi måste hitta ögat. Oj. Sådär. Mhm. Okej. Oj. Här blir lite vita märken. På foten med. Här har vi någon liten under skölden. Så. Ska det vara någonting där eller? Nej. Jag tror bara det är några trådar som har blivit kvar. Okej. Så. Vi ser om det här. Generellt sett så gick det ju väldigt lätt. Inte alls som med gamla PLA. Sen blev det lite små vita märken när man tar bort det. Här ser det lite konstigt ut, fast det har nog ingenting med support att göra. En liten sträng. Det är ju synd jag inte har en varmluftspistol så man kan få bort de där märkena. Ja, vi gör väl en jämförelse, fast så den vänstra med support, den högra utan. Ögonen är ju helt klart tack vare de vita märkena, men jag tycker utan support är det bättre. Även här runt munnen ser det bättre ut. Här har jag fått en söm, tror jag. Här under blev det ju inte så våldsamt mycket bättre med support heller. Något bättre kanske. Inte mycket. Här har det hänt någonting. Här har jag sömmen. Den startar och slutar.
Den här har jag ingen, så den har ju startat någon annanstans tack vare supporten då. Så då ser ju den med support snyggare ut. Hornen ser ju likadana ut, det har inte varit någonting. Huvudet är ju perfekta lager på båda två. Det är rätt fascinerande att två kan bli så otroligt. Det finns inga slips som det brukar kunna bli ibland, en liten rand här och en liten. Det bara är perfekt. Baksidan. Väldigt likvärdig. Det små vita märken här, det var support. Undersidan. Har båda lite dåligt på högersidan, men det är rätt likvärdigt. Annars är det förvånansvärt bra med tanke på att det är ett uttänk på. Bra biten. Högersidan. Där har jag lite vita märken efter support. Ja, just på den här modellen så kan jag säga, tycker jag ju den utan support vann. Om man kör dem med varmluftspistol så försvinner ju de vita märkena som är här på båda givetvis. Oj, jag glömde min gamla. Vad skulle jag göra? Vi tar väl den som är utan support mot utan support då. Det är väldigt svår färg att jämföra med. Men det är de här vibrationerna som jag har i min billigare maskin som jag vill bli av med. Och de är verkligen av med. Pyttelite är det ju på den, men det är ju så lite så att inte ens jag bryr mig. Här ser man ju där den startar på den här. Man ser vibrationen över hela sidan. Det är under acceleration. Innan den kommer igång så blir det ju bättre här. Där är det ju jättebra. Men inte här. Men på den här är det bra på alla sidor. Och känslan är att den är så mycket, att den lägger linjerna så mycket med bättre precision. Det är små mikrosprickor här i, kanske inte syns så väl. Men det är inte så här i alla fall. Sen är det ABS och PLA och sådär, man kan ju inte jämföra. Det är 0,2 och detta är 0,14, så det är ju inte 100 jämförbart. Men den generella kvaliteten är överlägsen på den nya. Och det var tur det, för den var ju lite dyrare. Här har det blivit rätt grovt. Medan det är nästan perfekt här, förutom i hörnet. Däremot så blir det ganska bra här under på den här. Och det kan vara bland fördel med tjockare lager när man ska lägga ut så att den får lite mer att vila på. Det kanske hade blivit bättre med 0,19. Jag vet inte. Just det. Men generellt sett så är det den här tipptopp. Och detaljerna är ju också skillnad givetvis. Ögonen och ögonbrynen och näsan och det här syns ju så mycket bättre. Ja. Det var allt.